Elvatol, jet wo ulika example po N, addition of tretol, dar suman R 40,000. So we have 40,000, so we must have, tender nu, 40,000. Och vi skulle ha tretol, så ett tal, där med en annan tal och sen ett annat tal. Så jag kan börja med 10,000 då. Och sen 10,000 till. Jag gör det enklaste. Sen 20,000. Det här är väl 40,000. Vill ni ha 15,000? Det är också okej. Addera 15,000 till. Det är också okej. Och då har jag bara 20,000. Är 10,000 kvar. Det finns ändligt många sätt att svara. Många svar på den här frågan. Det här är A. Och det här är vi i B. Multiplikation av två tal där produkten är 40,000. Så 40,000. Produkten igen. Hur många? Två tal bara. Kom ihåg att jag har 40,000. Så jag har 40 multiplicerar med 1,000. Då har jag 40,000 redan. Vill jag ha 4 så multiplicerar jag med 10,000. Det är också okej. Vill jag ha 400 multiplicerar jag med 100. Så. Vill jag ha 800 multiplicerar jag med 50. Ja, som sagt, oändligt. Olika sätt att svara på den här. Det är bara exempel som jag har gett här.